Så, hej! Nu kommer jag nog till den sista lilla filmen. Nu har ni fått jobba hårt här. Och det är meningen lite grann, för att det är grejer som ni ska sitta. Det är sånt ni ska lära er, ska kunna. Det finns vissa saker som man måste kunna här i livet. Så har de fyra grundlagarna. Sverige har tre organisationsnivåer. Vi har regering, riksdag. Vi har regioner. Och vi har kommuner. Alltså det är så vi liksom ser till att saker och ting händer när staten, när vi vill att någonting ska hända. När demokratin ska fungera. Det är ju inte troligt liksom att riksdagen vet vad som är bäst för Trollhättan. Riksdagen vet ju inte var det är bäst att lägga en simhall eller ens om det behövs en ny simhall i Trollhättan. Nej, utan det är ju bättre då att den fattas där besluten, de som vet vad som behövs. Och då är ju kommunerna det till exempel. Och regionerna är ju till för att, nu vill ju många avskaffa, men nu har vi dem. Och tanken med regionerna, det är ju liksom en större, vi har staten här uppe då som styr hela långa Sverige, va? Så har vi regionerna som är delar av Sverige, lite större delar av Sverige. Och det är meningen då att sådana här saker som är väldigt dyrt och som man kanske inte utnyttjar sådär jättemycket, men man måste ha. Det kan vara bra om vi är många som delar på de kostnaderna, och det är regioner och det är sjukvård och sådana här saker. Så det är för att det kanske räcker med att man har liksom en avdelning för speciella sjukdomar i regionen. Man behöver inte ha en i Trollhättan, en i Vänersborg, en i Sjuntorp och en i Brålanda och en i Göteborg och en i, alltså för till exempel, ska vi säga, psoriasisvård eller någonting, va? Det hade ju räckt om det var en i Trollhättan, kanske en i Trollhättan och en i Skövde och en i Åmål och en i Göteborg eller någonting. Va? Så mycket behövs det ju inte, va? Så, det är det man har tänkt så. Så därför har man regionerna, va? Och till dessa har man då val. Regering, riksdag. Ja, riksdag har man ju val till. Regioner och kommuner har man val. Var fjärde år. Det har ni lärt er nu vid det här laget. Jag har tjatat om så, va. Och det gör ju att man, när ni går och röstar, om ni är svenska medborgare, så får ni alltså tre stycken valsedlar som ni ska rösta på. En är till riksdag, en är till regionen och en är till kommunen. Och det behöver inte alls vara så att ni måste rösta på samma där. Utan där kan ni ju välja. Jag kan rösta på till riksdagen kan jag rösta på Miljöpartiet och till regionen kan jag rösta på Liberalerna och på kommunen kan jag rösta på Kristdemokraterna. Va? Det behöver inte alls vara. Det bestämmer du. Det har inget med att göra. Du gör precis som du vill. Men man röstar till. Man behöver inte rösta alla tre heller om man inte vill. Det är tre val samtidigt. Och det har man ju för att vi ändå går och röstar, kan vi lika gärna rösta då. Så. Och regionens uppgifter, det är ju då sånt som har att göra med sjukvård framförallt. Sjukvård och kollektivtrafik. För kollektivtrafiken går ju ofta över kommungränserna. Och då är det ju bra om man kan på något sätt liksom samordna det. Och det är ju ofta så att regionen eller landstingen finns ju också, men det finns ju nästan inga kvar. Man bor inom samma region väldigt ofta, och det är ju bra om man har gemensam kollektivtrafik. Viss kultur betalas, och vissa skolor, men inte så mycket numera, men viss kultur betalas av regionen. Va? Det brukar finnas en regionteater och regionmusik, symfoni och sådana här saker kan det finnas. Det behöver inte vad man gör ibland. Och det här betalas alltså via skatter och avgifter. Och cirka, ni vet ju, om ni jobbar så betalar ungefär 30, jag bor i Göteborg, då har jag 32 kronor per hundralapp som jag betalar i skatt då. Och då är det ju kommunal och regionskatt jag betalar. Och cirka 10 kronor av dem går till regionen, och de här resterande 20 går ungefär till kommunen. Så är fördelningen ungefär. Och det är inte så konstigt, regionen behöver mycket pengar. De ska ju driva sjukvården. Den kostar ju jättemycket pengar att driva sjukvården. Så att det är regionens uppgifter. Lite
så där. De har ett kommunledamöte som man väljer. Det är en lite grå och svår att greppa och så där, va. Men det är inte min att den är inte mindre, den är viktig som satan. Väldigt viktig, förlåt mig. Och kommunen då, det är ju den som är närmast mig. Det är egentligen det som jag av liksom av det som är allmänt ägt som jag kommer närmast i kontakt med varje dag i princip. Om jag går utanför dörren i vart fall. Så gatuunderhållning. Ja, det är varje dag när jag sätter på vatten, sen så får jag vatten från vattenledningar som kommunen underhåller. Ström får jag så det lyser på mig. Kanske från kommunala elbolag liksom, va? Allting det här, det är kommunens uppgifter som ser till att min vardag fungerar. Och väldigt mycket av det som vi liksom tar för givet liksom är ju kommunen. Och idag är det ju så att det är skolan, det är ju kommunalan, förskolan, äldrevård, bostäder, renhållning, socialförvaltning, lokaltrafik, den lilla lokaltrafiken kan vara kommunal, vattenvägar, planering av bostäder, vårdcentraler, alltså inte den stora sjukvården, men närsjukvården är kommunal, va? Sportanläggningar, när ni går och tittar på Trollhättans FC eller vad de heter, eller Vänersborg, så är det, och titta på Vänersborgs bandy, då är det kommunen som är där och äger mycket och har betalt mycket, stora pengar. Och det här, allt det här betalas då via skatt eller avgifter. Och även här väljs ledamöterna var fjärde år. De sitter i kommunfullmäktige och där har man en kommunfullmäktigeordförande och kommunledamot och sådana saker. Och där har man också en sån här liten regering, om man säger så, som att kommunfullmäktige väljer ett gäng politiker som ska sitta och styra så, i kommunfullmäktige. Och det här går ju att titta på. Jag tror få av er har nog varit det, men det finns ju både i Trollhättan och Vänersborg och i andra kommuner också. Alltså de har regelbundna möten där man får gå och titta. Nu får man ju inte göra det naturligtvis på grund av pandemin och så, men det egentligen borde det vara ännu enklare. Nu borde man kunna få logga in på deras möten och titta på när de pratar. Så att det är. Och det är ju väldigt lätt egentligen. Man klagar ibland på att man aldrig får vara med och att man inte får veta någonting. Men det är väldigt lätt egentligen att ta tag i en kommungubbe. De går ju ofta på gatan liksom. Det är ju inte så att de åker stora limousiner liksom och har Säpovakter som springer med hörsnäckor i öronen bredvid dem så, utan de tar ju bussen och eller kanske tar bilen och ställer den och så går de. Så att det är ju nästan liksom bara knalla in på kommunkontoret. Tjena, tjena, kan jag få prata lite med någon? Ja visst, så får man nog det efter en stund. Om man bara för sig så. Så går man alltså, så det är väldigt lätt att träffa de här egentligen. Och det gör, tror jag att vi gör det lite för lite. Och jag tror att ofta politiker saknar att vi inte engagerar oss så mycket. Att de liksom tycker att de går och ringer som förstår vad jag gör. Jag jobbar ju lite så mycket. Ja, men vi kanske inte har tid, det tycker jag kanske inte är så roligt. Men sen så svarar de ju ofta så tråkigt, liksom, ja, vi ska tillsätta en utredning om detta. Eller så säger de, ja, vi har ju våra lagar och förordningar som vi måste förhålla oss till. Ja, det är den kommunala ordningsstadgan, för tillåter inte detta, säger de. Ja, förlåt då. Men då, det kanske ändå så ett frö i huvudet på dem. Så att kommunen är alltså skitviktig för vår vardag. Det är ju där allting liksom är viktigt. För då, vår vardag påverkas ju inte så här jättemycket av vår relation mellan Sverige och Grekland. Och utrikespolitiskt om vi pratar. Det spelar ju, vi kan ju liksom, vi har lika rent vatten i våra ledningar för det, va. Men däremot om vi får smutsigt vatten då i ledningar, det är ju, hela vår vardag krossas ju. Så att kommunen är jätteviktig att vi tar hand om den och verkligen också är med och hjälper till där ibland. Så nu, som ni ser, så det här är ju inte så där jättespännande saker att berätta om egentligen, utan det är bara EU som det är. Och här i kommunerna och landstingen också, här är det inte sådana här höga ideologiska murar ofta mellan de olika partierna och så, utan här kan det ofta vara så att här kan liksom moderater och socialdemokrater samarbeta och vänsterpartister kan samarbeta med centerpartister här och så vidare. Så att här är lite mer
se till att få saker och ting gjort tänket här. Är det inte lika ideologiskt som det är i riksdagspolitiken så, utan här är det mer ja, vi måste ju ändå ha en trottoar här, så får vi se till att få en trottoar här, och då får vi väl, ja, eller vi kanske behöver ett badhus här och så vidare. Så, och det är ju inte bara sånt, det är äldrevård och sådana här saker. Och det kan ju naturligtvis vara mycket prata om skola och äldrevård och sådana här saker. Men det, alltså, kommunerna har en förmåga kanske att lösa problemen på ett lättare sätt, för de har inte de här jättestora svåra problemen att lösa som kan leda till olika låsningar så. Men däremot de bestämmer själva hur mycket de vill betala ut och ta in i skatt och sådana saker, så det är mycket sånt där som hänger i kommunen. Så nu kommer vi till sista uppgiften, uppgift 5. När ska du svara på den här frågan då? När har du kommit i kontakt med din region? När har du kommit i kontakt med din kommun? Så det gäller liksom att fatta liksom, vad är kommun och vad är region, va? Och varifrån kommer kommunen och landstingens pengar? Och hur kan du påverka vad som händer i din kommun? De frågorna ska jag svara på. Det här är sista. Nu har ni stått ut med mig. Ja, ni kan ju putsat ut det här i småbitar. Så det kan ju vara en liten trevlig godnattsaga varje kväll här. Eller en liten morgonen till konflexen så. Eller ni kanske kör upp det på storbildsskärm på torget i Trollhättan här och sitter och skrattar allihopa. Det vet jag ju inte. Men på något sätt har ni ju tagit till er det. Till det här då så kommer ju en två stycken uppgifter så liggande på i slörning. Så där ni kan fylla i de här uppgifterna. Där står då uppgift 1, 2, 3, 4, 5. En då för demokrati och diktatur och en för statsskick. Så. Och sen dessutom så kommer det en examinationsuppgift som inte är allt för betungande. Men efter när jag gått igenom det här så kommer ni liksom känna att åh, vad skönt att skriva av mig lite grann. Så. Hoppas jag. Hoppas vi. Så ses vi igen. Ska vi se här för att ta fram boken. Så ses vi igen den 10 augusti. Så. Och i princip så har ni, jag vill ju inte säga till er, men gör det här så fort ni kan nu, va. Men jag kommer ju inte hinna rätta någonting innan den 13 någon gång augusti. Men för Guds skull, eller 12 augusti i varje fall. För Guds skull, gör det här nu så det inte blir liggande efter. För att, och det spelar inte mig någon roll om ni gör det här redan samma dag det publiceras eller om det är när ni gör det. Utan det här är ju meningen att ni ska kunna liksom disponera er tid själv och göra när ni tycker att det passar. Så. Så lycka till. Och ni kan ju, ja. Förstår ni inte uppgiften, och då kan vi inte göra så mycket. Jag kommer inte svara på några mejl eller vad annat. Jag har semester helt enkelt och då stänger jag ju ner. Ni kan ju fråga Mikael om han är där. Den nästa vecka och veckan innan vi slutar, om det är några frågor har. Men annars, jag säger bara lycka till. Jag hoppas det här går bra. Och jag har haft jätteroligt att spela in de här filmerna. Trevlig sommar. Ses vi. Hej då.